Jaha, det är således dags för en ny serie program som vi anspråkslöst nog kallar Skytte. Och som vanligt så kommer det här att handla om sådant som makt, pengar, karriär, känslor, kärlek. Vår första gäst är en av Sveriges mäktigaste män. En man som ofta väcker mycket starka känslor. Det finns de som blir fullständigt ursinniga bara de hör hans namn. Och ni är hjärtligt välkomna. Jaha, Stig Malm, du är hjärtligt välkommen. Tack. Där ute sa jag att du är en man som väcker oerhört starka känslor. Det finns de som blir ursinniga vad de hör talas om det. Är det någonting som du själv känner av? Jo då. Ja, jag vet det, att det är på det sättet. Jag läser ju tidningar och jag bor ju på ett ställe i Stockholm där ungefär 60% av de som röstar på Moderaterna. Och det är väl inte alltid vänliga blickar man möter där. Nej, du bor helt enkelt på Östermalm. Ja, just det. Mm. Varför blir det då på det här sättet? Ja, det vet jag inte, men att en förklaring är möjligen den att jag väljer att säga precis som det är. Jag fick ett brev när jag blev LO-ordförande utav Harry Schein där han skrev att du kommer att få många goda råd nu. Du ska uppträda så och du ska vara diplomatisk och du ska vara... Då sa Harry Schein att det enda rådet jag vill ge dig är att vara dig själv. Och jag har varit mig själv nu i ett antal år och jag har märkt att det skapar känslor, både positiva och negativa. Vad är det hos dig då själv som vad är det för personliga egenskaper som skapar det här? Jag vet inte, en del brukar säga åt mig att uttalar det på ett sånt sätt så att det är kristallklart. Och då trampar man väldigt många på tårna. Det finns ju de som väljer att uttrycka sig och uttala sig väldigt suddigt och dimmigt och inte göra sig ovän med någon. Och det är klart att skulle man ha valt en sån linje, då skulle man kanske inte ha så många fiender. Å andra sidan kanske man inte skulle ha så många vänner heller. Alltså, men det är också så att, sägs det mig att du har ett jävla temperament? Ja, det har nog blivit bättre med åren, men alltså jag har en kort stubin, eller har haft rättare sagt. Och då frågar man, när händer det då att du blir förbannad eller när du blir arg? Och då brukar jag säga, jag reagerar nästan alltid på orättvisor. Och då reagerar jag väldigt snabbt och kanske ibland så reagerar jag, ja, sett med backspegeln, lite för häftigt och lite för våldsamt. Mm. Du har sagt en gång, och det är ett härligt citat tycker jag, jag hoppas ingen ska säga när jag går i pension eller dör att jag var en hygglig och snäll kille. Nej, därför att skulle man få det omdömet om sig, då tror jag man skulle haft ett annat jobb. Det är så. En LO-ordförande kan inte vara hygglig och snäll. Inte mot alla. Jag menar, ska jag slåss för våra medlemmars intresse eller för ja, småfolkets intresse så trampar jag en del andra på tårna. Hopp, då säger du själv ordet småfolket och nu är det på det här sättet att vi ska titta på en liten film. Och denna film handlar om fyra stycken män som en gång, liksom då du, tillhörde de små i samhället men som nu har blivit fint folk. Varsågod! Fine. Very possible. Not bad at all. Aye. Nothing like a good glass of Chateau de Chasselas. Eh, Dessart? Aye, you're right there, Obadiah, did right. Who'd have thought, 40 years ago, that we'd be sitting here drinking Chateau de Chasselas? Oh, I would have been glad of the price of a cup of tea, then. Ah, a cup of cold tea? Aye. Without milk or sugar. Or tea. And out of a cracked cup at that. Yeah. We never had a cup. We used to drink out of a rolled up newspaper. Best we could manage was to suck on a piece of damp cloth. But you know, I often think we were happier then, although we were poor. Because we were poor. Aye. My old dad said to me, he said, money won't bring you happiness, son. He was right. Aye. I was happier then, I had nothing. Aye. We used to live in a tiny, tumble-down old house with great holes in the roof. House? You're lucky to have a house. We used to live in one room, 26 of us. All there. No furniture. Half the floor was missing and we were all huddled in one corner for fear of falling. Room? You were lucky to have a room. We used to have to live in corridor. Corridor? Oh, I used to dream of living in a corridor. That would have been a palace to us.
We used to live in a water tank on rubbish tip. Ah, every morning we'd be woke up having a load of rotting fish dumped on us. House. Well, when I said house, I mean we're only all in ground and covered by a couple of foot of torn canvas. But it were house to us. Oh, well, we were evicted from our hole in the ground. We had to go and live in the lake. Hey, you were lucky to have a lake. There are over 150 of us living in a small shoebox in Middlet Road. Cardboard box? Right. Ah, you were lucky. We lived for 3 months in a rolled-up newspaper in a septic tank. Every morning we'd have to get up at 6, clean out rolled-up newspaper, eat a crust of stale bread, then we'd have to work 14 hours at mill, day in, day out, for sixpence a week. Aye, and then when we'd come home, Dad would thrash us to sleep with his belt. Luxury. We used to get up at 3, clean the lake, eat a handful of hot gravel, then we'd work in mill for 20 hours for twopence a month, then we'd come home and Dad would beat us about the head and neck with a broken bottle. If we were lucky. Paradise. We had it tough. I used to have to get out at shoebox at midnight, lick road clean, eat a couple of bits of cold gravel, work 23 hours a day at mill for a penny every 4 years, and when we got home, Dad used to slice us in half with a bread knife. Right. We used to get up in morning at 10:30 at night, half an hour before we'd gone to bed, eat a lump of poison, work 29 hours a day at mill for 8 year lifetime, come home and each night Dad would strangle us and dance about on our graves. Aye, will you try and tell that to the young people of today? Will they believe you? No! Monty Python, eller det som så småningom skulle bli Monty Python. Ha, känner du igen det här? Ja, ibland så är det många som frågar om kan du med din höga lön och på det sättet du bor, kan du verkligen ta tillvara småfolkets intresse? Mm. Men sanningen är ju den att min huvuduppgift är ju att vara ute och träffa folk. Jag vet inte hur de här Monty Python-gänget hade det, men jag valde ju när jag blev LO-ordförande att bryta en ganska lång tradition. Alla LO-ordförande före mig i stort sett var ju också riksdagsmän. Mm. Det har jag aldrig blivit. Jag har aldrig kandiderat som riksdagsman. Och den tiden använde jag att åka runt och träffa det här vanliga folket ute. Så att jag tror att jag har en ganska god bild för det första. Och för det andra så tror jag att det är avgörande för om man slåss för dem som har det dåligt. Det är inte riktigt hur man bor själv. Ja, så är det. Men... Jag kommer tillbaka till det där, därför att det där lät om jag måste smälta det lite grann. Men du kan gott göra det, därför att jag menar, skulle jag ha följt de råd som journalister har givit mig tidigare, så skulle jag bo 3 mil utanför stan, utan allmänna kommunikationer, jag skulle bo i en jordkula och jag skulle gå klädd i en taskig kostym. Och det gör du inte därför att du bor ju femma på Östermalm. Ja, men först då kan man tydligen representera de man har att företräda. Och jag tycker med förlov sagt att det är lite korkat. Jo, men alltså det är väl i och för sig inte så konstigt. Alltså du bor i en femma på Östermalm. Ja, jag håller på att byta den till en trea i Sundbyberg. Tror jag att jag blir en bättre LO-ordförande om jag flyttar in till en trea i Sundbyberg? Jag skulle inget hellre vilja än att få en mindre lägenhet just nu. För Kerstin och jag, vi är alldeles ensamma. Vi behöver inte 5 rum. Mm. Ja, men frågan till dig. Blir jag en bättre LO-ordförande om jag flyttar ner i en trerummare? Mm. Det tror jag i och för sig inte, men å andra sidan så begriper jag väl att det måste finnas en svårighet om det är så att du bor 5 rum på Östermalm, som vi har sagt, du tjänar, vad är det, 570-600 000 någonting. Jag menar, det är ju inte så att du längre är arbetarklass. Nej, men jag företräder arbetarklassen. Mm. Hela min bekantskapskrets är ju vanligt folk. Mm. Jag menar, jag träffar mer än vanligt folk än vad du gör. Mm. Det vet vi ju sen så mycket om. Ja. Nej, men jag har i vart fall tänkt med den här sketchen. Alltså här är det liksom Allan, Ingvar, Stig, pojkarna liksom som har stigit upp och blivit fint folk och pratar om sin eländiga barndom. För visst är det väl ändå så att i era kretsar så är det fint att komma från
arbetarklass att ha. Nej, men det är ganska bra att ha den erfarenheten. Jag brukar inte skryta om min bakgrund att vi bodde fyra personer i en ettrumslägenhet och att jag hade ett sängskåp i köket och bodde i, så vi måste fälla upp när vi skulle äta. Men jag är ganska glad över att jag har bott på det sättet. Alltså, hur bodde du? Hur säger du? Ska vi prata lite om din bakgrund? Ja, vi var fyra personer och vi bodde i en etta. Och då hade jag ett sängskåp i köket. Ett sängskåp, det kanske inte du vet vad det är, men det är en säng man fäller ut. Och så lägger man sig i den, och så när vi skulle äta så måste vi fälla upp den för att få plats och sitta runt bordet. Och ja, men jag tycker att den tiden faktiskt är ganska fin. Vad gjorde pappa? Han är plåtslagare. Mamma? Hon var städerska. Detta är att vara adel i socialdemokratin. Ja, det är framförallt viktigt att veta om de här människorna de har. Och det är ju faktiskt så att de flesta människor i vårt land idag inte har det så där bra som man tror när man läser tidningar. Men hur många människor till exempel tror du hoppar ur sängen på morgonen med ett äntligen får jag gå till jobbet? Du gör det, och jag gör det, och några stycken till. Men väldigt många människor hoppar inte ur sängen med ett äntligen för att de har ett ganska tråkigt, enahanda, trist jobb att gå till. Inte bara ganska, jag menar, jag själv har arbetat i industri och det är ett helvete, tycker jag. Jag är glad att jag släppte ut ur det. Och vi ska fortsätta med din bakgrund. Du gick i skola. Ja. Folkskola, 7 år och så var det slut med det. Mm. Sen har jag gått till livets universitet. Mm. Du hade C i uppförande. Ja. Värsting. Ja, alltså det var så här att skolledningen i Sundbybergs skola hade kommit på det geniala draget att alla som valde metallslöjd skulle komma i samma klass. Och då blev det alltså en klass med 30-35 grabbar i. Och då hade de bestämt sig för, det blev så att jag var ledaren för det här gänget. Och vi hade väl en del hus för oss som idag verkar ganska blygsamma, va? Men då upplevde de dem som ganska jobbiga. Så att någon måste få se, och det var jag och någon till som fick. Vad gjorde du för att få se uppförande? Smygrökte till exempel, det var väldigt farligt. Då hade vi en studierektor som vi kallar Storken, han är riksdagsman nu, han heter Wennerfors. Mm. Han hatade alla som rökte, han sprang och jagade oss grabbar som rökte. Och fick han tag i oss så var ju det en prick. Och sen gjorde vi väl en del andra saker som kanske inte var så bra. Vi tittade lite grann på ditt betyg. Här, förutom detta C i uppförande så upptäckte vi ett litet A i kristendom. Alltså det är ditt högsta betyg. Mm. Hur kan det komma sig? Ja, jag var intresserad av det. Kristendom är ju faktiskt ganska intressant. Gösta Wrede är ledare för det där. Han var... Vem är du? Ja, jag vet inte var jag står, men prästen där, han blev... Pastor Primarius för inte så länge sedan i Stockholms församling. Storkyrkan. Jag vet inte var jag står. Där uppe så där, vet du. Högst upp. Ja, och längst bak. Alltså jag säger högst upp och i mitt. Ja. Och du säger längst bak. Ja. Men det finns de som säger att du har mycket starka religiösa intressen. Jag pratade med Bernt Holgersson. Bernt Holgersson är alltså, det är också en sån här. Han föddes i Statarlänga. Han... frireligiös och han är numera ekonomichef på LO, sköter alla dina miljarder. Och så, och han säger att om dig att Stig han svär och dominerar, men många upplever honom nästan som troende på sitt sätt. Jo, det är ju också, jag är troende på mitt sätt. Vad innebär det? Jo, alltså jag tror på ganska viktiga värden. Jag kan min bibel ganska bra tror jag, utan att vara religiös. Och det beror ju på att väldigt mycket av det som finns, om du tar budorden så är det inget problem att instämma med de flesta utav dem. Att man ska inte slå ihjäl varandra, man ska vara hygglig mot varandra, man ska ställa upp för varandra. När jag läser väldigt stora stycken i Bibeln så tycker jag det låter som god socialdemokratisk politik. Alltså jag har aldrig kunnat förstå varför ni sossar och socialister alltså ska behöva förknippa Jesus med sånt som proletariatets diktatur och löntagarfonder. Nej, men stopp nu. Alltså, om du kan din bibel, och det hoppas jag att du kan, så ska du ju veta att Jesus var ju egentligen en frihetskämpe. Han stod alltid på de bespottade sida, på de svaga sida. Han slogs mot överheten och han slogs för dem som hade det dåligt i samhället. Och ja, med det tycker jag också är god socialdemokratisk ideologi, även om inte han skapar några löntagarfonder. Men det finns en del bra citat som man kan använda också i dagens debatt ifrån Bibeln. Det här är Kerstin. Ja, snart 30 år sedan.
Du träffar henne, ni är oerhört unga och ni gifter varandra, är med varandra oerhört unga. Mm. Vi blev med lägenhet och barn samtidigt. När var det? Ja, det var alltså 1963. Ja, vi blev med lägenhet lite tidigare. Och ni är då hur gamla? Ja, jag är 50 nästa år och Kerstin 49. Och då var vi 21 och 20. Mm. Du, på den tiden, jag ska ta upp det igen. På den tiden, då har du följande kvinnosyn enligt ett uttalande du gör då. Åh, herregud i himlen, har du tagit fram det där gamla citatet igen? Jag det var skulle, dåligt redan då. Jag skulle aldrig kunna tänka mig att låta min hustru arbeta. Det säger du ungefär samtidigt. Ja, alltså, jag kommer ihåg en sak. Jag har haft en diskussion med Dieter Strand, denna förträffliga journalist. Jag sa, glöm inte bort att för 30 år sedan, då var det ganska vanligt att det var hemmafruar. Kvinnor hade inte gått ut på arbetsmarknaden på samma sätt. Jag var alltså uppväxt när min mamma städade på kvällarna och var hemma på dagarna. Och det var ganska naturligt. Om du tittar på den där bilden skulle du se att jag var ganska korthårig då också. Och det är många som har sagt, så där såg man verkligen ut på den där punkstilen på den tiden. Så alla gjorde det. Det var inte ett dugg unikt. Skillnaden är bara att jag blev inte långhårig heller när den långhåriga perioden kom. Mm. Nej, men alltså det här citatet... Men nu har du inga möjligheter. Nej, precis. Nej, men det här citatet som har jag råkat ut för de sista 20 åren, 25 åren. Det var dåligt då. Mm. Och idag är det katastrof. Mm. Men att jag tror att om de som var med under den tiden vet vad jag frågar om, så tror jag att jag får absolution. Mm. Förlåtelse. Syndernas förlåtelse. Syndernas förlåtelse. Nu var det så här inne igen på det kristliga... Men det är ändå unikt i den här generationen. Jag menar, i den generation som du och jag tillhör så, så skiljs ju alla. Men ni har varit gifta i 30 år snart. Ja. Och ändå så måste det vara oerhörda påfrestningar ju, när du reser. Jag brukar skoja med Kerstin när vi gifte oss och sa att när du fyller 50 år, då ska jag ta och byta ut dig mot två som är 25. Mm. Och nu är hon snart 50 år, men nu säger jag som kardemumma att jag förstår inte de som är otrogna. Jag orkar inte ens vara trogen. Alltså inom loppet av 20 sekunder flera stycken sådana här mansgris macho fix. Nej, det tror jag inte. Måste ha glimt i ögat ibland. Du började jobba mycket mycket tidigt. Mm. När då? Jag började 58 på Renko som instrumentmakare. Du är 16 år gammal. Ja. Och eftersom jag då hade uppfostran hemifrån mer eller mindre, min pappa var ju både fackligt och politiskt aktiv, så var det ganska naturligt för mig när jag kom ut på arbetsplatsen att börja jobba fackligt. Så ledde jag oppositionen på den verkstadsklubben vi var. Vi var 700 anställda. Och där var det så att vi jobbade sex dagars vecka, men vi yngre grabbar, vi ville jobba fem dagars vecka. Och då ledde jag upproret mot dåvarande klubbstyrelsen, eller fackliga styrelsen. Och på ett möte så vann jag storseger, så vi avskaffade lördagsarbetet. Och som straff så blev jag invald i klubbstyrelsen. Så det var så. Och sedan så var det bara... Men du jobbade i 10 år. Ja. Där. Och sedan så var det en blixtsnabb karriär. Därför att efter detta, när du då först går i kamp mot facket och belönas med att bli boss, så händer följande. Vid 22 års ålder, du blev ordförande i verkstadsklubben. 25 år. Förhandlingsombudsman, det här är ord som inte... 34 år, avtalssekreterare... Förhandlingsombudsman, jag ska säga det. En förhandlingsombudsman på Metall, och det finns ganska många också i andra fackförbund. De har ett oerhört strävsamt jobb. De reser 160-170 dagar om året runt i landet och försöker lösa tvister på olika arbetsplatser. De gör ett hästjobb och uppskattas väldigt sällan för det. Ja, men nu har du gjort dig förtjänt av de 570 000 som du får i lön. Då har man inte det. 34 år avtalssekreterare, 36 år biträdande ordförande i Metall, 39 år LOs andra ordförande, 41 år ordförande i LO. Det gick undan. Mm. Började tidigt, vet du, och gifte mig tidigt och skaffa barn tidigt och jag blev morfar tidigt och det mesta blev jag tidigt. Jag måste berätta för dig, i valrörelsen 1980, vad blir det, 5, så skulle vi ha en debatt med Moderaterna. Och då bad jag att få möta antingen Bildt eller också han Europarådets Björk eller Hökmark, någon av de tre. Och då frågade journalisterna, varför vill du möta någon av dem för? Och då sa jag, det beror på att de har en sån fantastisk arbetslivserfarenhet, så det skulle vara kul att träffa dem. Men och då, det blev Bildt jag fick möta då, han pluggade in arbetsmarknadsfrågor. Och jag pratade inte ett dugg arbetsmarknadsfrågor, för jag pratade politik, men
Efteråt så berättade jag för dem varför jag ville möta någon av de här tre. Björk, Bildt eller Hökmark. Det berodde på att jag för första gången i mitt liv fick debattera mot en som var yngre än jag själv. Mm-hmm. Jag har alltid fått möta gamla gubbar annars. Det är så. Du, under den här tiden, när du gör denna karriär, så har det ju framkommit att LO-medlemmar bedrev en illegal underrättelseverksamhet där man angav människor som inte var socialdemokrater till IB, till hemliga polisen. Mm. Vilken roll har du spelat i det där? Jo, alltså det där, jag har ju funderat ganska mycket på det, för det där kommer ju upp vid varje valrörelse, så kommer den här IB-frågan upp. Och jag hade ju förhandlingarna på Volvo, vissa tider på Saab, när bokstavskommunisterna var starka. Jag fick ju ta matchen med dem när vi hade förhandlingarna och fick mycket kritik och blev då beskriven i tidningen Proletären som arbetarrörelsens största fiende och såna här saker. Så jag borde ju ha fått information ifrån det här IBF som jag fick ta matchen ute på verkstadsgolvet med de här krafterna. Men någon sån information har aldrig jag fått. Du har, säger du, och jag kan inte kontrollera saken, aldrig haft någon sån här underrättelseverksamhet själv. Nej, jag har inte ens blivit informerad, därför att skulle man ha någon nytta av det här så borde ju de informera som fick gå ut på arbetsplatserna och ta fighten med de här grupperna. Men jag fick aldrig någon sån information. Så här är det, att i varje program så ska vi ha en sketch av och med skådespelaren Jan Bergqvist. Han ska ge sin syn på programmets gäst, men en kluven man, så det hela blir lite speciellt. Så här kommer herr Berg och herr Kvist. Varsågod. Stig Malm, det är väl någonting oerhört svenskt i sin finaste betydelse. Jag menar, en man från folkdjupet som tack vare sina ideal har fått det finaste jobb som en svensk arbetargrabb kan drömma om. Men ofta naturligtvis mycket otacksamt. Jobbar kanske 16-18 timmar om dygnet. Och alla medlemmar förstår inte alltid vad man uträttar. Ja, men det där är ju larv. Jag menar, det finns ingen som når en topposition utan att vara karriärsugen. Ha vassa armbågar, vilja gå över lik. Makthunger, det är vad det handlar om. Makthunger. Jag menar, det spelar ju ingen roll om det är sosseregering eller borgerlig regering. Är det sosseregering? Ja, då är Malm där och kräver. Det ska vara Malms skattepolitik, det ska vara Malms regionalpolitik, Malms trafikpolitik och så vidare. Är det borgerlig regering? Ja, då är han där och hotar. Gör som Malm, annars blir det strejk och kaos. Det är vad det handlar om. Makt. Det är ju oerhört överdrivet. Jag menar, alla förslag som Malm lägger fram är ju till för medlemmarnas bästa. Jag menar, annars vore det ju tjänstefel. Och det är ju därför han engagerar sig i så många frågor som skattepolitiken, trafikpolitik, semesterfrågor. Jag menar, det är ju väldigt viktigt för de små i samhället att de verkligen har en kämpe. Ja, men du förstår ju ingenting. Man gör ju allt för att det ska vara så svårt som möjligt att driva företag i det här landet. Via lagar, via skatter. Ja, om det inte handlar om att skaffa en bostad åt någon anhörig. Jag menar, får Malm som han vill, oberoende av regering, så kommer han att sitta i LO-borgen och styra hela landet. Det är det. Oberoende av regering. Att han vill ha en viss insyn i affärsvärlden, det är ju för medlemmarnas bästa. Och det gynnar även näringslivet. Hörru du, ute i Europa, där är Malms kollegor. De jobbar för att individen ska få så mycket som möjligt att säga till om på sina arbetsplatser. Men hur är det här? Ta MBL. Det ger inte individen någonting, utan all makt åt facket. Nej, bort med alla Malmar och deras maktambitioner. Tack. Jag heter Kvist. Malms ambition, det är att det här ska vara ett fint land för alla. Jag heter Berg. Då ska vi ta den här lilla sketchen som utgångspunkt och till exempel prata om det här med makt och makthunger. Därför att den här som är kritisk mot dig här, han som ser ut som dina grannar på Östermalm, alltså en elak borgare, va? Han säger att det är makthunger som driver dig. Vad säger du om det? Vad betyder makt för dig? Ja, makt är ganska viktigt. Det är så här faktiskt, och det glömmer man ju bort, att LOs medlemmar betalar ganska hög fackföreningsavgift. Alldeles för hög. Ja, mycket hög. Och för det vill de ha ut någonting. De vill ha längre semester, högre lön, bättre förmåner, kortare arbetstid, lägre pension, högre pensionsålder och så vidare, va? Och skulle inte jag ha någon möjlighet att påverka, skulle jag säga, jag eftersträvar inte att LO ska ha makt. Det är inte jag personligen, utan det är ju fackföreningsrörelsen. Skulle jag säga att
Vi vill inte ha någon makt, vi vill inte ha något inflytande, någon möjlighet att säga ifrån. Då skulle de säga, varför ska vi betala en hög fackföreningsavgift? Det säger de ju redan idag, fast jag har så mycket makt som han Berg säger. Mm. Mm. Jo, jag håller med dig, jag förstår dig. Men det är också så, du sa det själv så här anspråkslöst, det är inte jag personligen sa det med fyra ords bisats. Men det finns väl ändå en personlig aspekt alltid på det här med makt. Det finns det. Ja, men det är... Men om jag inte vore LOs ordförande, då är det klart att ingen skulle bry sig om vad jag sa. Men just därför att jag representerar då en stor organisation. Men journalistiken, ja inte bara journalistiken förresten, utan överhuvudtaget, jag ser att du har Kjell-Olof Feldts bok liggande där. Väl gömd. Men där alltså blir det ju helt plötsligt personligt. Jag menar, sakfrågorna tycks få en underordnad betydelse. Och vad man representerar, det har inte så stor betydelse heller tydligen. Då blir det... Och det såg man ju ofta i tidningar, kampen mellan Fält och Malm, eller det är Malm, det är det ju inte. Jag menar, de flesta förslag, samtliga förslag som jag driver, så gör jag ju det därför att vi har ett beslut bakom, ett kongressbeslut där massor av människor har varit med. Men min fråga var ju inte detta, och det är intressant att se hur du omedelbart skiftar här, därför att jag frågar om maktens personliga betydelse för dig. Alltså och, så. Ja, och då börjar du omedelbart... Jaha, nej. Alltså, jag är ju helt ointresserad personligen av makt. Alltså, att jag har makt i något sammanhang, det tycker jag är ganska ointressant. Men just därför att jag är LOs ordförande så är det viktigt, tror jag, för medlemmarnas skull att jag har ett inflytande, eller kallar gärna makt. Men alltså, detta är ju ett häpnadsväckande påstående när du säger då att jag personligen är ointresserad av makt. Om man personligen är ointresserad av makt, blir man då en makthavare? Jag menar, om jag hade varit helt ointresserad av att synas, jag vill liksom vara en blyg, försiktig liten viol som ingen lägger märke till, så hade jag ju inte haft det här jobbet. Nej, men det är samma sak med mig. Men det är ju inte för min egen skull jag har makten, utan det är ju därför att jag ska företräda medlemmarna som jag vill ha inflytande. Det är det som är poängen. Och sen tror jag att det här jobbet, de som väljs till de här jobben, det är inte så att man söker de här jobben, utan de väljs man faktiskt till. Då väljs man efter kriterier, att man kan uttrycka sig på ett bra sätt och att man kan företräda medlemmarna på ett hyggligt sätt. Och då ingår förmodligen den egenskapen att man kan kombinera det här med att framföra åsikterna på ett sånt här sätt. Får jag fråga dig, du har varit ordförande i LO snart 10 år. Enligt din mening, har LOs makt ökat under din tid som ordförande eller har den minskat? Jag brukar säga, om man ska följa massmedia så går den i vågor. Va? För att ibland är det jag som går och håller i kopplet och då är det Fält eller Ingvar Carlsson som är hunden. Ibland är det jag som är hunden och då går Fält eller Ingvar Carlsson och håller i kopplet. Så det där beror lite på så att säga över tiden hur det beskrivs. Jag tror att vårt inflytande är ganska konstant om man ser över åren. Om du läser Arne Geijers böcker och om du pratar mycket med Gunnar Nilsson, så tror jag att det är ungefär jämnt. I samhället. Det är klart att i en situation som vi har haft nu många år med ekonomisk tillbakagång och liknande, då minskar vårt inflytande. Men när man läser Svenska Dagbladet varje morgon så är det tydligen så att det är jag som styr Sverige överhuvudtaget. Wow. Hur har du då använt den här makten? Vad är det bästa du har gjort? Det vet jag inte, hörru, men att jag tror inte man kan ta någon enskild fråga och göra någonting utav det. Men där jag möjligen inte har kunnat ha en ordentlig förmåga att utnyttja min makt eller mitt inflytande, det har varit på de här galenskaperna vi har haft under 80-talet som vi nu håller på att få äta upp. Det här med ekonomi och med den här spekulationsekonomin och lånekarusellen och alltihop det här. Där var jag ganska tidigt ute och varnade för riskerna utav det här. Du menar finansvärlden? Ja, hela verksamheten. Ja, precis det som hände i slutet på 80-talet. Och det här var ju någonting som jag tyckte var angeläget att man skulle göra någonting åt. Dessvärre gjordes inte det. Ska vi ta och titta ett ögonblick alltså på hur det lät när du pratade om finansvalpar för några år sedan? Varsågod. Egenintresset styr också de 28-åriga klipparna som härjar fritt på penningmarknadens vuxendagis. Det är improduktiva penningkarusellen, den snurrar allt fortare. Och nu tycker jag faktiskt att det är hög tid för regeringen och stoppa champagneleveranserna och gå in och ta finansvalparna ordentligt i örat. Stor applåd från vissa somliga. Ja, och kritik från andra. Men det är intressant att de som då kritiserar mig för det här uttalandet, de
inser, tror jag, idag i större utsträckning att man borde ha tagit den här verksamheten i öronen och satt den under kontroll. Därför att nu kommer, redan har det börjat, så kommer seriösa företag och verksamheter att drabbas. Och vem tror du får betala hela det här kalaset? Ytterst är det småfolket. Det får dina medlemmar. Jajamensan. Men de får också betala när Allan Larsson delar ut 5 miljarder spännen morgon för att täcka Nordbankens förluster. De får också betala. Ja, det var det jag menade. Ja. Alltså jag menade det som är konsekvent. Dels finansverksamheten som sådan och dels spåren av finansverksamheten. Det är alla spår som nu ska sopas igen. Och det är Nordbanken och det är säkert andra banker också och annan verksamhet. De spåren kostar mycket pengar att sopa igen. Och om det är Allan Larsson eller Anne Wibble som ska göra det, så blir det ändå vi skattebetalare och småfolket som får betala. Och det hade varit bättre vi hade stoppat champagneleveranserna i god tid. Mm. Du känner dig lite missförstådd där, att du liksom då fick stryk. Jag är inte missförstådd. Alltså, det jag är förvånad över, det var att inte industrialisterna då. Jag menar, de som ändå Hans satt... Werthén och Gyllenhammar. Ja, att de som satt i ledningen. Ja, Gyllenhammar var faktiskt ute. Han var en av de få som var ute och själv i ett föredrag i Norge röt till i den här frågan. Men att inte tillräckligt många ställde sig upp och sa denna galenskap måste sätta stopp för. Ja. Löntagarfonder var en sak, en galenskap som vissa ville sätta stopp för. Ja. Jag menar, för några år sedan så tänkte jag att om jag ställde en frågan till dig, vad är det bästa du har gjort, så skulle du ha sagt löntagarfonderna. Men det säger du inte. Nej, men löntagarfonderna, det som de blev och som de kom att utvecklas, så blev ju för första inte det vad vi hade tänkt oss. Jag tror att också det var lite feltänkt när det gällde inflytandefrågan. Jag tror, ska man skapa inflytande, och det tror jag blir morgondagens arbetsuppgift, så måste inflytandet öka för vanliga människor ute på verkstadsgolvet. Alltså, inflytandet ska inte komma uppifrån och ner, utan inflytandet i företagen måste komma nerifrån. Löntagarfonderna var feltänkt, säger du? Nej, inte löntagarfonderna var feltänkta, men tron om att man skulle kombinera ekonomisk demokrati, alltså inflytande med löntagarfonder. Jag tror säkert att det finns många som kan tycka att det är bra att man har löntagarfonderna som ägare i ett företag. Men jag tror att dagens fackföreningsmedlemmar och medarbetare i företag, de vill få större möjligheter att påverka jobbet, alltså sin egen arbetssituation, inte att påverka uppifrån och ner. Alltså, löntagarfonderna blev ett jävla skit som vi baxade ända hit. Ja, så ska, rätt! Så ska jag. Nej, men alltså, nu tycker faktiskt jag att våra kritiker mot löntagarfonderna, de har varit oerhört överdrivna i den här kritiken. Ja, men löntagarfonderna är ju inte alls det hot som man vill framställa det som. Jag menar, varför tror du att Wallenberg tar ur Scania i börsen? Är det inför risken för löntagarfonder eller risken för att bli uppköpt av stora utlandsfinansiärer? Det senare. Det här är Kjell-Olof Feldts bok, och en stor del av denna bok handlar om dig. Men vad jag vet har du aldrig kommenterat den. Varför inte det? Nej, därför att jag inte har läst den. Alltså, det här är ett smart sätt att komma undan alla diskussioner om vad som står i den här boken. Och säga, jag har inte läst den. Men jag har inte det. Jag har inte läst den här boken. Och då frågar de så här, varför har du inte läst den här för? Jo, därför att jag tror, alltså, det var ett medvetet val. Jag läser böcker varenda kväll och på nätterna också när jag är uppe. Men fram till valdagen så tyckte jag att den här boken inte skulle göra någon nytta för mig att läsa. Och sen har jag andra böcker som ligger nu från valdagen och framåt. Och det andra, det är ju att varför ska jag läsa den egentligen? Jag har varit med på det mesta om jag förstått det rätt. Och då säger Kjell-Olof Feldtsson så här i ett citat direkt ur boken. Med sådana vänner som Stig Malm behövde vi inga fiender. Det är väl rätt tufft? Ja, det är mycket tufft. Kjell-Olof var ju den egenskapen som också tillskrivs mig. Han talar klarspråk, han säger vad han menar. Och det kan man respektera honom för. Jag menar, vi hade olika uppfattningar i en rad olika sakfrågor. Och han var oerhört irriterad på att jag gick till torgs med de här. Men jag kände ett behov av att jag måste göra det. Har Feldts bok skadat socialdemokratin? Inte boken som sådan, men möjligen en del av innehållet, om jag förstått rätt. Jag, som sagt, jag kan inte bedöma det, men jag har hört andra som säger det. Innehållet i boken har skadat sossarna? Ja, det har sagt så. Tycker du att det har gjort det? Jag vet ju inte, eftersom inte jag läst den. Åh, politiker. Nej, ja, men det är sant faktiskt. Jag har inte läst boken. Alltså, rak fråga. Ja. Har den här boken och innehållet, den här boken, skadar socialdemokratin? Ja, det finns de som påstår det. Vad tycker du? Det vet jag inte, eftersom inte jag läst den.
Har ni träffats efteråt sedan det här? Nej, det tror jag inte vi har gjort. Jag skickade en bok till honom när han fyllde 60 år. Och jag fick ett tackkort här i veckan. Mm. Och då lämnar vi detta uppenbart otrevliga ämne. Nej, men stopp nu. Alltså, som sagt, jag ska läsa den där boken. De som jag känner som har läst den, de har en del synpunkter på innehållet. Och det kanske jag också har. Och det får väl jag i så fall komma igen i mina memoarer. Men det är samma sak med den här frågan som så mycket annat. Jag menar, motpolen i en socialdemokratisk regering gentemot LO är alltid finansministern. Mm. Det har varit likadant om du går tillbaka årtionde efter årtionde. Så det är inte onaturligt att en finansminister och en LO-ordförande kommer på kollisionskurs. Så var det också med Gunnar Sträng när han var finansminister. Och sen råkar det vara så att Kjell-Olof och jag är ganska lika i sättet. Men när vi har ganska korta stubiner och vi pratar klarspråk med varandra. Och det är klart att då blir det lite tufft. Men lite tufft, ja. Alltså en omskrivning alltså faktiskt. Alltså för... Ja, det var ganska tufft. Jo, men alltså sanningen är ju den att de här ganska hårda debatterna då. Det hände ju kanske flera gånger att Kjell-Olof någon dag efteråt ringde och sa att vi kanske ska fundera på si och så. Jag menar, man framställer det som att Kjell-Olof och jag skulle gå och blänga snett på varandra och vara bittra fiender. Jag har inga sådana känslor. Jag kan möjligen ha synpunkt att man skriver en sån här bok och levererar en alldeles förut ett val. Men bortsett från det, jag försöker hålla isär sak och person. Det är inte alla gånger lätt, men jag försöker göra det. Då ska vi prata lite om sak. Vi ska prata om någonting som möjligen ligger i vart fall dig lite närmare om hjärtat, nämligen facket, LO. Och då ska vi börja med att titta på ett reportage som Bo Holmström gjorde för ett tag sedan i det förträffliga programmet Glashuset. Varsågod. På aktiebolaget Posto, en liten finmekanisk fabrik i Örkelljunga, ser det ut så här. När det blir dags för fackliga förhandlingar. Chefen sitter ensam vid bordet. Här finns nämligen ingen aktiv verkstadsklubb. Det tycker chefen är trist. För det här är ju ett gammalt företag. Här har det funnits ett aktivt fack i 25 år minst. Och det var bra det, säger chefen. Men tiden gick. De gamla gubbarna som var fackligt aktiva tröttnade eller slutade. Och inga nya kom istället. Så chefen blev sittande här ensam. Jag har försökt att värva alltså bland de anställda för att få igång en verkstadsklubb som vi alltid har haft. Och då tyckte de att de kunde för lite och så var det frågan om att gå på kurs. Och jag räknat upp, jag tror det var ungefär 10 man vi skickade på kurs. Och de fick gå under arbetstid och det var facket som höll i kursen så att de skulle bli informerade hur man driver en sån här verksamhet. Och det var på ditt initiativ så att säga? Det var på mitt initiativ, ja. Ja, och betalning också, eller? Betalning, full betal på arbetstid och allting. Vi missade produktion och vi betalade lön för att få dem utbildade. Men resultatet var inte så bra. För att vi har fortfarande inte fått någon som har tagit över den där. Och de som gick på kurs, var inte de aktiva fackligt då? Ja, en del blev lite aktiverade så tillvida att de slutade helt i facket. De ville inte vara med längre. De hoppade av efter kursen? De hoppade av efter kursen. De såg vad det... Vad det gick ut på, hur det gick till och så tyckte de att det var inte vad de hade tänkt sig. Så nu finns här en massa arbetare som gått facklig kurs, utbildat sig till fackliga förtroendemän. Men när de fick lära sig från insidan hur facket tänker och vill agera, då gick de ur facket. Här är en sådan. Jag tyckte det var skit alltihop, säger hon. Här är en annan. Nej, jag gått ur facket sedan mars i fjol. Vad är det då? Nej, jag anser att man har någon nytta av facket. Ingen alls, vadå? Inte ens? Nej. Löneförhandling och sånt, det sker ju centralt och information, det får man ju inte förrän avtalen är klar. För allting är färdigt. Men alla andra frågor då? Som facket kan engagera sig. Det är ju reglerat i lag och det är ju ingen som frågar vad vi tycker om då. Ja, direktören skickar arbetarna på facklig kurs. Arbetarna går på facklig kurs, kommer hem och lämnar facket. Vad säger du om det? Ja, det är en ganska allvarlig historia. Det här får man ju klart titta på. Det finns säkert orsaker till det. Min första förhandling som metallombudsman, som mycket ung metallombudsman, var på Post och i Örkelljunga. Just det här företaget. Detta företag? Ja, och
På den tiden hade man en mycket antifacklig chef som hittade olika sätt för att försöka försvåra. Men den här är inte antifacklig. Nej, men nu berättar jag vad som hände för 25 år sedan. Va? Och jag tror att det fanns en tradition på det här företaget som inte var särskilt bra. Vi hade svårt att få en facklig klubb. Men jag tycker det är ointressant det här enskilda företaget, utan fenomenet att det finns, att man inte är lika engagerad i facklig verksamhet och så vidare. Det är allvarligt. Och det här är ju frågor som vi jobbar med också. Jag är en av dem som tror att facket kommer att bli svagare under 90-talet. Håller du med om det? Och vad är i så fall alltså de största hoten mot facket? Nej, jag håller inte med om det. Under förutsättning att vi själva kan förändra oss. Jag vet inte om du kommer ihåg för 6-7 år sedan så var jag ganska kritisk mot hur vi fungerade internt. Det döptes till cementhäcka det här resonemanget. Och jag tror att det är viktigt, menar jag, att vi... Ja, du kallade dina ombudsmän för cementhäckar. Ja, jag kallar dem inte för det, men det beskrevs så i massmedia. Men jag var oerhört kritisk mot vårt sätt att bedriva facklig verksamhet. Och kan vi bara förändra oss utan att behöva göra som Moses, gå ut i öknen i 40 år för att bli av med en generation, så tror jag nog att det finns möjligheter att klara det här. Men då måste vi börja engagera oss i frågor som våra medlemmar tycker är viktiga. Och jag tror att en sån viktig fråga, det var det som vi behandlade på LO-kongressen senast, nämligen möjligheten att kunna utvecklas i sitt arbete. För precis som vi sa alldeles nyss, så är det väldigt många människor som har tråkiga, innehållslösa, meningslösa arbetsuppgifter. Och kan vi få ta i tur med den frågan, då tror jag vi kommer att få ett fackligt intresse också. Men samtidigt är det så att, jag menar, ni håller på att förlora. Om jag skulle då säga några hot alltså mot er, va? Till exempel, ni håller på att förlora greppet om ungdomarna. Titta på er senaste kongress, ni har 300 ombud på kongressen. En av dessa 300 är under 30 år. Mm. Men det beror på att ska du ifrån 2 miljoner människor rekrytera 300 ombud till en LO-kongress, då blir det här fenomenet dessvärre så att vi får lite ungdomar, beroende på att det är absoluta toppfolket som rekryteras, och de är som regel äldre. Om du tittar på de enskilda förbundens kongresser, då ska du se att du har betydligt större inslag av unga. Men de unga i storstäderna, de är ett faktiskt problem. Mm. Nu kan vi ju se i och för sig det sista halvåret att medlemstillströmningen har ökat, så att när det här året är slut så kommer vi att redovisa uppåtgående siffror i medlemsantalet. Men vi ska inte slå oss i ro med det, för att vi måste bedriva verksamheten på ett sånt sätt så att det fångar ungdomar. Men, ja. Men det är inte bara ungdomarna, utan det är också på det sättet att jag menar, hela basen för er verksamhet, nämligen arbetarklassen. Ett, arbetarklassen minskar, inte sant? Nej. Jo, den Nej. Industriella arbetarklassen minskar. Ja, men nu ändrar du det själv, va? Därför att alltså, det här indelningen i arbetarklass, tjänstemannaklass, den är väldigt svårt för att förstå. Därför att om du jobbar med ett tufft arbete på ett sjukhus, menar i långvården eller i äldreomsorgen, då tillhör du visst tydligen inte arbetarklassen. Vi har nästan 600 000 i kommunals medlemmar som har varit en tillväxt under senare år. Och jag tycker att det är viktigt att definiera det så att om det är människor som arbetar ute och som har ett behov av att fackligt organisera sig för att ta tillvara sina rättigheter, så är det ganska ointressant om man har någon gammal stämpel ifrån 30-talet och slår i pannan på dem att de tillhör den ena eller andra klassen. Va. Men det är ändå på det sättet att om man tittar på dina medlemmar, så är det ju på det sättet att de röstar ju i mycket hög utsträckning nu till en borgerligt. Jag menar, minst en tredjedel av medlemmarna i LO röstar borgerligt. En mycket stor del av de som röstar på Nydemokrati var unga arbetare. Mm. Moderaterna är det näst största arbetarpartiet. Mm. Jo, men alltså, i och för sig så kan man säga att LO-gruppen är inte lika homogen som den var tidigare. Mm. Och det inser vi. Nu varierar det här från val till val i och för sig. EG? Ja, det är spännande. Alla experter på EG säger att det är ett problem för svensk fackföreningsrörelse. Ni kommer att förlora makten. Ja, det tror jag inte har så mycket med EG att göra. Utan har mer att göra med att näringslivet internationaliseras. Mm. Och men det har inte ett dugg med EG att göra, för att många stora svenska koncerner ligger ju i andra länder som inte tillhör EG. Senast ABB nu som ligger i Schweiz. Och ändå tror du att ni kommer att bli starka under 90-talet? Nej, jag tror att vi kommer att få en annorlunda inriktning. Men det som oroar mig möjligen mest, va, det är ju att våra kollegor ute i Europa, fackföreningsrörelsen i Europa, är ganska svag. Mm. Och det tror jag är ett stort bekymmer, därför att
Ska vi sätta emot EG-kommissionen så vet ju de att det är den svagaste länken som brister. Mm. Du, vi ska nu titta på ett mycket laddat ögonblick i ditt liv. Lucia, 1990, du ger en intervju för TT. Du angriper den socialdemokratiska regeringen mycket hårt. Du säger att de socialdemokratiska riksdagsmännen springer omkring som skållade råttor. Du säger att... Det är bra att du sa så, för det var rätt va? Att... Alltså det var nämligen så att de trodde att jag sa att de sprang som skållade råttor, men det sa jag inte va? Eller att, jag var, att de var skållade råttor, jag sa att de sprang som skållade råttor. Jag brukar vara påläst. Ja, det är bra. Och du säger att finansministern Allan Larsson har skapat en krisstämning för att kunna försämra sjukförsäkringen. Och det blev ett oerhört bråk och vi ska nu titta på det, varsågod. Stig Malm teg när han borde ha talat. När han talade så riktade han angreppen åt fel håll. Det är faktiskt en medborgerlig rättighet även för en finansminister att få säga ifrån. Och Stig Malm har gått för långt i den här diskussionen. Och kom ihåg, jag kommer att ta itu med den typen av uttalanden varifrån de än kommer. Det finns ingen anledning att idag kommentera någonting utav det där. Vi har haft, som Ingvar sa, en öppen hjärtlig diskussion. Och det är ett slutet kapitel. Har du tagit tillbaka någonting av vad du har sagt i TT-intervjun? Jag tycker det inte finns någon anledning att överhuvudtaget diskutera de här frågorna, eftersom vi har nu diskuterat igenom det här med hela verkställande utskottet. Och vi är överens om att nu ska vi lägga det kapitlet åt sidan. Klockan 15 träffar statsministern samtliga LOs förbundsordföranden för att höra deras åsikt. Efteråt är Stig Malms reträtt ett faktum. På en punkt har jag fått kritik. Berättigad kritik från förbundsordförandena som möjligen föranleder en ursäkt till Allan Larsson, och det är på punkten den skapade krisen, och det ska jag skriva till Allan Larsson om. Där tar du tillbaka vad du har sagt alltså? Där tar jag tillbaka vad jag har sagt. Varför det? Jo, av det skälet att det har gått för långt. Mm. Svårt ögonblick. Ja, men jag tycker å andra sidan så kan det förtjäna respekt att man tar tillbaka ibland när man, som jag sa tidigare, i ett temperamentsfull intervju går för långt när det gäller ordvalet. Och, men jag gjorde det, och det fanns andra skäl också till varför jag tog tillbaka det här. Men det tänker jag spara till mina memoarer, den delen. Dessvärre är det ju så. Jag har aldrig valt att kommentera det här, och jag kan möjligen göra det något här i ditt program, men jag tycker alltså att Allan Larssons påhopp i riksdagen på mig dels var osakligt, därför att han sa att när jag skulle ha talat och tega, och det gällde alltså att försöka hindra spekulationen om en devalvering. Allan vet mycket väl att jag vid flera tillfällen gick ut och var väldigt klar på den punkten. Att det fanns vissa ekonomer som då hade, LO-ekonomer som hade haft den här synpunkten, och jag tog mycket klart avstånd ifrån det. Det gjorde jag också till och med i samråd med Allan. Och att använda riksdagens talarstol till det här, där man har omöjligt kan bemöta det, det har upprört mig och många med mig. Sen kan jag hålla med om att det ordvalet jag använde i den här TT-intervjun, när den blev ihopklippt, det var alltså en och en halv timme lång intervju som man då klippte ihop till en och en halv A4-sida. Och det blev för spetsigt, och det har jag erkänt nu och sagt att, och jag har skrivit också ett brev till Allan som blev offentligt, där jag bad om ursäkt för ordvalet. Mm. Men du tycker också att Allan, som du säger då, reagerade som en skitstövel? Ja, skitstövel vet jag inte. Jag tyckte han överreagerade på det här. Det kanske var nödvändigt, jag vet inte, för hans egen del, men sakligt sett så tror jag nog att också här kommer jag att få lite rätt när den dagen kommer. Men det spelar ingen roll. Även om jag hade sakligt, kunde ha sakligt rätt i den här diskussionen, så var ordvalet fel, och det kände jag. Det tycker jag. Hur påverkas du av när det blir sånt här bråk? För det blir det ju ofta i ditt liv. Hur påverkas hur påverkas du själv personligt av det här? Jo, men jag får säga att det är väldigt sällan som jag får den här typen av bråk internt inåt. Jag är ständigt i fight med andra, men den här gången var det alltså ett internt bråk, och det är klart att det är oerhört jobbigt. Det är fruktansvärt jobbigt för när man är i den här situationen, man blir pressad, och i det här läget när drevet går ifrån journalisterna,
då man vill se blod så att säga, då är de ju fullkomligt skoningslösa. Och det bygger då på att man har elefanthud. Men det är ju inte bara jag själv som drabbas, därför jag menar, min familj drabbas. Mina barn och min fru och mina föräldrar och allihop. Och de har ju inte samma tjocka hud som jag har möjligen. Hur drabbas de? Ja, därför att jag menar, de känner sig, alla vet ju vem de är. Jag menar, när min fru som då jobbar på Riksskatteverket, de flesta där vet ju vem hon är. Och det där känner ju hon, det här trycket. När man är första sidestoff dag ut och dag in i tidningen och i tv. Och jag vet, mina föräldrar vet läget, då ville inte de valde att låta bli att gå ut helt enkelt, därför att de kände det här trycket. Och de är ju inte skolade och vana vid det här, men sånt bryr sig inte journalister om, det skiter ju de i. För ett tag sedan så var jag uppe på, hos dig på kontoret på LO-huset, och då sa du att du ibland kände dig som en spottkopp. Jo, därför att det är ju så att man väljer ut, man har vissa hatobjekt. Och det som har retat väldigt många journalister, va, det är ju att de inte har fått mig avsatt. Mm. Jag har försökt säga åt journalisterna det att det är LO-kongressen som tillsätter mig. Och det är LO-kongressen som avsätter mig, och journalister är inte ens medlemmar i LO. Mm. Men de känner sig lite ledsna där, för de hade ju avsatt Anna-Greta Leijon och Sten Wickbom och en hel rad figurer på toppnivå hade man ju lyckats med journalistikens hjälp få avsatta. Och så högg de i sten då, eftersom jag då blev omvald på LO-kongressen, och det har retat en del. Men även din hustru Kerstin har vid ett tillfälle faktiskt sagt som så här: jag tycker han borde sluta på LO genast, och det har jag sagt till honom. Mm. Jo, det har hon sagt. Men hon säger så här: varför inte ta ett lugnare jobb? Varför inte ha ett jobb där du kan glida in i anonymitet? Varför gör du inte det då? Nej, därför att jag tycker att det här är ett fint jobb jag har, och jag försöker så gott jag kan. Och så länge jag har förtroendet och får representera, så kommer jag fortsätta med det. Ja. Närmar slutet. Jag tar ett par små enkla frågor, till exempel följande: varför gick det som det gick i valet? Ja, det är alltså valrörelsen. Ja, det här inslaget du visade alldeles nyss, va? Det var ju i december. Va? Mm. Efter det så skapade vi ju den här valplattformen för 90-talet, eller 90-talsplattformen. Och från det vi hade skapat den plattformen, då LO och partiet resonerade ihop sig, så ökade vi faktiskt ett helt folkparti. Alltså ifrån början på året och fram till valdagen. Detta är fullständigt bisarrt att ni kan framställa ett historiskt valnederlag som en vinst och som en seger. Ni fick mer stryk än vad ni någonsin har fått. Jo, det är så, du kan säga så, men å andra sidan så vet du att Moderaterna, Folkpartiet och Centern tillsammans, som alltid har varit våra motståndare, de är ju inte större än oss likväl. Varför gick det på det sättet att ni gick in i detta, att ni fick så mycket stryk som ni fick? Ja, så mycket stryk fick vi inte. Jag tycker du överdriver. Ni gick på det sämsta valresultat ni har haft under demokratins historia. Ja, men samma sak hände med Folkpartiet och Centerpartiet dessvärre. De etablerade partierna gick tillbaka. Miljöpartiet flög ur riksdagen och Vänsterpartiet gick tillbaka. Det här valet var ett protestval, tror jag, i väldigt stor utsträckning. Och protesterna kom då att innebära att de som ville protestera mjukt, de gick till KDS. Mm. Och de som ville protestera hårt, de gick till Ny Demokrati. Mm. Och det här, den här slutsatsen, av det så bör man dra en del slutsatser. Inte bara inom socialdemokratin, utan också inom Centern och Folkpartiet. Hur man ska uppträda och vara i fortsättningen. Nämligen vilka slutsatser? Ja, en slutsats som jag tror är ganska viktig. Att vi får börja lära oss, vi som politiker, att för det första lyssna mer och tala mindre. Vi måste se till att människor får möjlighet att i större utsträckning... Större öron. Ja, jag har ju stora öron som du ser redan, men... Alltså, vi måste ta hänsyn till människorna. Människorna måste känna delaktighet i politiken, vara med och påverka. Och så måste vi uttrycka oss på ett sånt sätt så folk begriper vad vi säger. Va? Men sånt kan man ju inte komma överens om i olika sådana här brainstorming-grupper och sådant. Detta är ju någonting som kommer inifrån. Ja, visst gör det. Men jag tror att... du frågade mig vad jag trodde. Mm. Alltså, Har du själv någon skuld i att det gick så dåligt för Socialdemokraterna? Ja, jag tror att alla som sitter i en partiledning har skuld i det. Vilken del av den skuld har du? Ja, jag har möjligen lika mycket del som alla andra att inte vi under de gångna åren har tydliggjort vår politik på ett bra sätt. Det är väl otydligheten som har gjort att många har vänt oss ryggen. Ingvar Carlsson?
Jag tror att Ingvar Carlsson personligen har en del i det här valnedlaget. Vad tror du? Jo, det har han. Han har säkert lika stor del som jag har, för han sitter i samma partiledning som jag. Liksom Allan Larsson, liksom Mona Sahlin, liksom Kjell-Olof Feldt, liksom alla andra som har suttit i verkställande utskottet får ta på oss det här ansvaret. Men det är ändå, du pratar bara om kollektiv skuld så att säga. Det är inte så att liksom... Ja, jag vet att en del tycker att det är väldigt roligt att säga att man hänger upp en person och säger att det är han eller hennes orsak till det här. Och den dagen som vi förslappas till att tro på det här, då tror jag det är ute med folkrörelsetanken och vårt sätt att jobba. Ja, men låt oss tänka oss att det är ute med folkrörelsetanken. Ja, jo, men då är det säkert rätt att bli en amerikanisering. Mm. Då ska man alltså avsätta folk, det tror man är lösningen på alla problemen. Men det här avsättningshysterin håller man ju på med i näringslivet nu. Mm. Så det är väldigt spännande att se när de får återgå till den gamla ordningen igen. De av dem som inte sitter inne eller som borde sitta inne i alla fall, va? För det hade de ju också gjort i Amerika. I Amerika hade ju alltså hälften av de här figurerna i näringslivet suttit i fängelse. Ja. Jo, men jag tror inte att det är så himla enkelt, ska jag säga det, som att lasta en person och säga, ja men Folkpartiet, ta dem, de har bytt partiledare lika ofta som du och jag byter skjorta. De gjorde sitt sämsta val någonsin, och de har ju haft Ullsten och Ahlmark och Westerberg och Wedén och Helén och, ja men inte hade det blivit bättre för dem. Ja, nu står vi alltså inför jättelika problem under 90-talet, en gigantisk arbetslöshet i vart fall med svenska mått kan vi se fram emot. Hur kommer du att reagera på detta nu när vi får en borgerlig regering? Min fråga är enkel. Konfrontation eller samarbete? Ja, jag tror att nödvändigt för 90-talet att ha samarbete. Alltså vi måste försöka gemensamt lösa de problem vi står inför. Vad är gemensamt? Är det gemensamt, till exempel LO och LO, LO, Arbetsgivarföreningen, regeringen, alla goda krafter måste försöka samverka. Men när jag har sagt det, jag säger att det tror jag är nödvändigt för att vi ska klara det här, så är jag alltså rädd med den politik som man har lagt grunden till i högeralliansen, att man har riktat udden väldigt mycket mot fackföreningsrörelsen. Så jag är rädd för att de väljer konfrontationens väg, och det vore, tycker jag, olyckligt, för då måste vi också svara med det medlet. Och då måste du, säga som du uttrycker det, svara till exempel med strejker? Mm? Ja, jag tycker inte man ska tala om, men jag undviker alltid att tala om strejk. Strejk är ett misslyckande. Men när man har uttömt alla andra möjligheter genom att försöka förhandla och resonera alltihop, när allt annat är uttömt, då ska strejken vara det sista, och varje strejk ska upplevas som ett misslyckande. Och jag blir rädd när jag tänker på 90-talet, om ni ska gå ut här och liksom bara sabotera här. Alltså. Ja, nej. Alltså, ska man välja väg att man ska köra sönder svensk fackföreningsrörelse? Ska man, som du var inne på tidigare, tappa förtroendet hos folk, då ska man agera på det sättet. Så gjorde engelsk fackföreningsrörelse när Margaret Thatcher kom, och inte stärkte engelsk fackföreningsrörelse i allmänna opinionen i England. Jag tror att vi måste vara ganska noga med att försöka ha en korrekt linje emot den här regeringen. Men vi kommer självklart inte dra oss ifrån. Om de väljer konfrontationens väg, så kommer inte vi att vända andra kinden till varje gång. Vad kommer du att göra om 10 år? Om 10 år... Ja, det där var en knivig fråga. Jag menar, mitt liv är indelat i 5-årsperioder. Alltså gamla sovjetiska 5-årsplaner. Nej, det är nämligen så att vi har LO-kongress vart 5:e år. Mm. Och jag har blivit omvald nu i år för en ny 5-årsperiod. Mm. Och 1996 kan jag tala om för vad jag gör om 10 år från idag. Okay. Tack ska du ha för att du kom, Stig. Tack ska du ha. Det här programmet kan man se i textad repris på söndag 13:00. Och nästa skytte kommer om 2 veckor, och då heter gästen Gösta Ekman. I kanal 1 nu aktuellt här i 2:an ska vi återse Rättvisans män. Deckarserien som nu är tillbaka med 10 nya avsnitt. På Hawaii fortsätter den rundnätte åklagaren McCabe tillsammans med kollegan Jake att slå vakt om rättvisan. Med sig har han förstås också bulldoggen Max och
den unge assistenten Derek.